Det var ett tag sedan vi var bortskämda med svenska bordtennisframgångar, men framtiden ser ljus ut. 14-årige Truls Möregård är nämligen en av världens mest lovande spelare och sporten har hälsat på honom. Truls Möregård är 14 år gammal och ger redan nu topp 100-rankade seniorspelare en rejäl match. Det är kanske lite väl tidigt att börja tänka på Wallner, Persson, Appelgren och det svenska pingisundret. Men han rankas ändå som en av världens bästa, födda 2002. Han har många grejer naturligt i sig, väldigt bra känsla, speluppfattning som är väldigt svårt att lära ut. Då. Vissa, det där lilla extra som man brukar kalla det inom idrotten ibland, det har han, känslan och blicken. Träningsmässigt då, hur mycket lägger du ner? Det är ju varje dag i veckan. Skippa lite skola då, missar väldigt mycket, men det får man ju ta. Hur många timmar om dagen blir det? Det är olika, men 6 timmar om dagen med fys blir det ju ibland. Det är mycket det? Ja, det är mycket, men det är det som krävs. Sen får man inte glömma att han är väldigt ung och det är en lång resa till att nå världstoppen. Många fäller under vägen och fastnar, så det är viktigt att skynda långsamt, men han är en jättespännande spelare som har de kvaliteterna som krävs. För några år sedan flyttade hela familjen Möregård från småländska Hovmantorp till skånska Eslöv, där han till vardags spelar i A-laget som bland annat slutade tvåa i Champions League i våras. Men blickarna riktas österut. Hur mycket har du varit i Kina och spelat? 3 veckor har jag varit där. Då var jag där förra året. Krävs det att man är där över och sparar mot dem och att man kan lägga läger och sådär? Ja, de är ju bäst och man vill se hur de tränar och de kör för fys och sådär. Många delar de är mycket bättre än oss på, så det är väldigt viktigt. Vad drömmer du om när du ser in i framtiden? Nå världseliten. Plocka med mästerskapsmedaljer? Ja, exakt.